tar en fyraårsperiod och ser vilka småbolagsfonder är det som har överpresterat under den här perioden? Och helst av allt så vill du vill du inte se att de drar iväg kraftigt mycket bättre än index under uppgång och sen så att de går ner kraftigt mycket mer under nedgång. För då är det egentligen bara att de har ökat risktagandet. Men om du tar de förvaltarnas innehav och tittar i månadsrapporten och sen så säger du att mitt urval av aktier får bara hämtas ur de topp 30 största innehaven från de här fem förvaltarna. Så det är ditt universum. Bland dem får du välja aktier. Du får inte välja någon annan, så att det blir ett oerhört begränsat urval. Och Utifrån det så skapar du småbolagsförvaltarnas småbolagsförvaltning. Och jag vill nog tro att du minskar sannolikheten att gå på de där värsta minorna.